Ja, hej och välkomna till TV Tillberga. Vecka 34, det innebär ju skolstart för eleverna i Tillberga skolan. Jag var uppe och pratade med både elever och personal på skolan och fick höra lite grann om deras tankar inför skolstarten. Ja, idag är det skolstart igen efter ett sommarlov. Hur känns det? Det känns bra. Vad är det som känns bra då? Ja, att man får lära sig mer saker nu och det ska bli spännande. Vad har du saknat mest då under sommaren här i skolan? Engelska och matte. Är dina favoritämnen? Yes. Är det för att du är extra bra på engelska och matte eller bara för att du tycker det är kul? Jag tycker det är kul och så är jag bra på det. Vilken klass börjar du i nu? Trean. I trean? Ja, härligt. Men lycka till med det här skolåret då. Ja, tack. Aprilia, har du haft ett bra sommarlov? Ja. Vad har du gjort för några? Jag har varit i Grekland. Det kunde jag nästan tro. Ni brukar ofta åka till Grekland med er familj. Ja. Ni har lite släktingar där och sånt. Vad tycker du om att börja i skolan? Svenska och musik. Är det dina favoritämnen? Ja. Mm. Vad för musik? Tycker du om att sjunga? Ja. Vad sjunger du helst? Om du får välja en sång som du vill sjunga, vilken sjunger du då? Vet inte. Har du saknat skolan? Lite. På vilket sätt? Är det själva skolarbetet man saknar eller är det kompisarna? Kompisarna. Om du får... jämföra med att vara ledig ett helt sommarlov eller att börja skolan. Vilket bäst? Det första. Att vara ledig helt sommarlov? Ja. Ja. Vad är det som är så bra med att vara ledig helt sommarlov? Man får roligt. Man får inte gå upp så tidigt och gå till skolan och lära sig saker. Det är tråkigt. Okej. Men nu går du ändå i skolan igen. Vad ser du fram emot? Idrotten och matten. Jag ser att du spelar fotboll i Tillberga. Vilken årgång är ert lag? 06-07. Har ni spelat några matcher i sommar? Ja, vi har kört fotboll en stad. Hur gick det då? Vi förlorade de två första, sen vann vi den sista. Men vad bra att vinna en match i varje fall. Ja. Ha en bra termin. Ja. Ja, vad säger ni om att börja skolan? Bra! Bra! Varför är det bra? För att det är kul! Det är kul! Man träffar kompisar! Kul! Man träffar kompisar! Man träffar kompisar, något mer som är bra med skolan då? Man får träffa ett cykel varje dag! Man lär sig saker! Ja, man får ta raster! Man får ta raster, det är bra! Man får leka! Ja, man får leka! Skolan är rätt bra va? Ja! Ja, vi hittar på Maria Stolt här, rektor för Tillberga skolan. Hur är dina känslor inför terminen? De här dagarna, första dagarna på terminen och framförallt uppropsdagen är alltid speciella känslor. Det är jätteroligt att se när skolan fylls av både elever och vuxna igen efter att ha varit tomt länge på sommarlovet. Ni har ju gjort lite rokader här med klassrumsfördelningarna. Ställer det till någonting i början här också? Nej, det tror jag inte. Det kan väl vara någon som går på gammal rutin och går i gamla invanda fotspår och går till fel ställe. Men vi har satt upp ganska mycket lappar så att man ska hitta rätt. Och sen hjälps alla åt. Så att det är nog bara nytt och spännande, tror jag. Vad är anledningen till att ni har gjort det här, de här omförflyttningarna? Det är för att vi förbereder inför kommande ombyggnation så att hela F9 ska få plats i en och samma byggnad. Och då tänkte vi vet inte riktigt när byggstarten börjar, så vi gör det här under sommarlovet så att vi kan börja i så rätt lokaler som möjligt så man inte behöver byta klassrum mitt under terminen sen. Får alla plats nu då innan det har byggts om och så vidare? Jajamän, vi har så gott om plats att vi funderar på att låsa ett helt trapphus med, vad blir det, 6 salar för att de inte används. Så gott om plats har vi. Ja, Lukas. Nu börjar du 4:an. Hur känns det? Det känns roligt. På vilket sätt? Jag vet inte.
Man börjar bli stor. Ja, ni börjar bli lite stora nu. Nu har ni ju bytt lite klassrum och grejer här i skolan också. Nu är ni på den här delen där högstadiet var förut. Blir det lite förvirrande nu? Ja. Jag trodde vi skulle vara där vid träslöjden och det. Ja. Och så hamnar ni här istället. Verkar ert klassrum bra? Ja. Mm. Vilka ämnen ser du fram emot nu när skolan börjar? Engelska, matte, svenska. Sen vet jag inget mer. Nej. Idrotten då? Ja, det är jag längtar efter. Ja, jag förstår det. Ja. Du, ha en bra termin här och lycka till i skolan. Ja, tack. Johanna Björklund, lärare här för de nya fyrorna. Hur känns det? Jo, men det känns bra. Jag har längtat hela sommaren efter att de ska börja. Och i natt kunde jag inte sova för 5 öre, för jag var alldeles nervös. Har du förberett allt så hela terminen är punkt och pricka klar nu? Ja, visst. Nej, men jag funderar lite på vad vi ska göra och kanske hitta på lite kul och mycket jobb också blir det. Du är ganska ny i läraryrket. Hur känns det så här långt? Det känns jättebra. Jag tycker att det är superroligt och älskar att gå till jobbet. Så att, ja, det är alldeles perfekt. Det är bra. Kan tro det. Håll kvar den känslan. Ja. Lycka till. Tack så mycket. Ja, Fredrik Dummer, nu börjar skolan igen. Du börjar 8:an. Hur känns det? Vanligt. Det är som vanligt ungefär. Ja. Det är mycket krångel nu med era skåp här. Alla vill ha överskåp och ingen vill ha underskåp. Hur har det gått för dig? Ja, men jag är bäst. Jag får ju överskåp. Ja. Är det så? De rankar olika så här så att man får hur bra man är. De får överskåp. Ja, exakt. Ja. Så är det. Ja. Hur känns det att börja skolan då? Är det jobbigt? Är det kul? Eller är det både och? Det känns inte så mycket, men det är väl tråkigt, kul, allt. Ja. Det är ungefär som det brukar vara. Det är skönt att vara ledigt, men ändå är det lite roligt att komma tillbaka till skolan. Ja. Vad ser du fram emot under terminen? Ingen aning. Skoljoggen. Kul att springa. Ja, skoljoggen. Satsar du på att vinna? Ja, det får framtiden bestämma. Men jag hoppas jag vinner. Vi får hoppas det. Har du tränat något under sommaren då? Ja, varje dag. Vad tränar du för något? Innebandy och sen kör jag spåret. Mm. Vad har du för tid på 5 kilometer? 17, 16, 15 minuter. Det är bra. Då ligger det bra till för skoljoggen. Ja, lycka till med den då. Ja, tack så mycket. Ja, det låter som att det kommer bli en bra termin det här för Tillberga skolan. Vi önskar elever och personal lycka till under terminen här. Vi ska också påminna om det som komma skall här lite framöver. Ni kommer väl ihåg att Rallarsvingen står för dörren. 30 augusti smäller det. Här kommer lite information om vad som kommer hända då. Allt vi hade att bjuda på den här veckan. Ha en bra vecka, så ses vi.
Välkommen till nya Rallarosen. Rallarosen, oemotståndligt god.